Vill du föreläsa och presentera och verkligen fånga din publik? Då ska du använda dig av storytelling. För med en berättelse så skapar du en upplevelse hos din mottagare. Du kanske vill förklara någonting komplicerat. Storytelling. Eller du vill argumentera för någonting. Ja, då är storytelling helt outstanding. Så därför, i den här videon ska du få 5 steg för att skapa en bra story. Och häng med till slutet, för då kommer du att få en länk till min PDF med mina 5 bästa storytelling tips och dessutom en rabattkod till min nästa onlinekurs som handlar just om storytelling. Så, häng med här! Hej, Cecilia här, skådespelare, teaterpedagog och föreläsare med en passion för kommunikation. I den här videon ska jag ge dig 5 steg till hur du kan skapa en riktigt bra story. Jag hoppas att du gillar dem. Ge mig då gärna tummen upp. Sprid i sociala media. Har du frågor, skriv dem i kommentarsfältet och klicka gärna på klockikonen, för då missar du inte nästa video. Men nu till de 5 stegen. Steg nummer 1. Syfte. Det första du ska göra, det är att bestämma syftet med din berättelse. För berättelsen ska ju jobba för dig. Den ska se till att göra underverk för just dig och det du vill att den ska åstadkomma. Och då behöver du vara bestämd och veta vilket syfte. Är det för att du ska förklara någonting? Eller är det för att du ska argumentera? Eller är det kanske för att du vill berätta hur förträffligt ditt företag är? Bestäm syftet. Det var steg nummer 1. Steg nummer 2. Vaska. Vaska fram berättelsen. Ja, här ska du vara vidlyftig. Ta hjälp av ditt minne. Är det någonting som har hänt som har just med det här syftet att göra? Eller någon händelse? Var vid, var bred och samla in allting. Du behöver absolut inte ha en färdig story här. Kom ihåg det, det är jätteviktigt. Var bred och samla på dig så mycket material som möjligt. För du har sedan steg nummer 3. Och det, ja, det är att fila på berättelsen. Nu har du syftet klart. Du har massa material. Ja, då kan du plocka ur din hög. Du kan plocka bort och skära av och sätta ihop. Det är det du gör när du filar på din berättelse. Och plockar fram just det som lyfter och förtydligar just ditt syfte. Det var steg nummer 3. Steg nummer 4. Början och slut. I berättande så brukar vi säga att det första du gör är det kanske det absolut viktigaste. Det är då din publik bestämmer sig för om de vill lyssna eller inte. Så din början. Memorera de första orden. Och likaså slutet. Det är ju där knorren kommer. Det är det vi bär med oss och kommer ihåg. Så början och slut är viktiga. Skriv ner dem, memorera dem, kom ihåg dem. Det andra kan vara lite mer levande. Och så har vi steg nummer 5. Öva! Öva, öva, öva! Och här är det skillnad mellan muntligt berättande och skriven text. Skriver du en text, ja, då får du fila på orden och meningsbyggnaderna. För det är ju det som är språket, det är det du förmedlar ut. I muntligt berättande, ja, då är det ju du som förmedlar berättelsen. Och här kan du ta hjälp av din röst. Vad är det du ville? Vad var nu syftet igen? Kanske någonting som jag ska poängtera lite extra tydligt. Eller
Du kanske vill göra det lite spännande. Här är rösten. Fantastiskt hjälpmedel. Kroppsspråket. Samma sak. Hur du rör dig. Hur du använder ditt kroppsspråk. Poängterar och lyfter fram din berättelse. Ja, det var mina 5 steg till en riktigt bra story. Jag hoppas att du gillar dem. Gör du det? Ge mig gärna tummen upp. Sprid i sociala medier. Är det någonting du funderar på? Skriv den i kommentarsfältet. Och vill du ha mer hjälp? Ja, klicka nu på länken till mina 5 bästa storytelling tips och ta vara på koden som ger dig 20% rabatt på min onlinekurs som kommer inom kort, som heter just Storytelling för föreläsare. Hoppas vi ses snart igen, och stort tack för att du ville lyssna på min video. Hej då!